som bor i den här byn säger ju att det är ett av världens mest hemsökta hus, men att det liksom inte sprider sig längre. I Polen är det här jättekänt och alla som bor i den här byn är ju livrädda för huset. Så stämmer det som står här, så är ju det här är ju den värsta utredningen vi någonsin har gjort. Vi pratar alltså om en pappa som förmodat har mördat barnen. Vi pratar om upp till 50 familjer som kan ha flyttat ut ifrån huset i ren skräck, alltså flytt. Huset är ju knappt 80 år gammalt. Det där tycker jag, den meningen, tänker jag med att katolska kyrkan har försökt på sin exorcism. Har vi någon gång varit i ett hus där det där har ägt rum? Nej. Åh, fy fan. Jag har ju aldrig varit i Polen innan. Och nu ska jag åka till det värsta stället någonsin, sägs det ju. Så det är väl skräckblandad förtjusning. Jag har alltid velat åka till Polen, men kanske inte till ett sånt här ställe att börja med. Det som oroar mig lite grann, det är ju att det har varit så otrolig trafik på familjer in och ut. Alltså så många människor som är oberoende av varandra. Mer eller mindre flyttar ifrån. Ja, ja. Så det är ingen som kan bo i det. Det finns ju ett mönster här av att människor som flyttar in, de måste fly därifrån. Så att jag tänker att som provokation räcker det nog att ett team går in där för att liksom väcka upp det. Men det återstår ju att se. Jag har inte världens bästa känsla inför i natt. Det finns några få hus runt om i världen som blivit ökända för den otroliga hemsökelse som de besitter. 108 Ocean Drive i Amityville. 284 Green Street i Enfield. Och 30 East Drive i England är några av dem. Men det finns ett relativt okänt hus som sägs besitta en hemsökelse värre än alla dessa hus tillsammans. Det är det lilla oansenliga huset på Jelenrynek 24 i Jaworzno, Polen, som har skrämt slag på den polska befolkningen i årtionden. Under tidiga 40-talet bestämmer sig ett ungt par för att bygga ett hus åt sig själva och sina två små barn i den lilla byn Jaworzno. Men enligt vittnen är det inte ett lyckligt liv i huset på Jelenrynek 24. Föräldrarna bråkar. Fadern är våldsam mot både sin fru och barnen. Grannar vittnar om skrik och gråt från det lilla huset. Bara ett par år efter att huset står färdigt försvinner barnen mystiskt en natt. Och det dröjer inte länge förrän rykten börjar spridas i den lilla byn. Fadern tros brutalt ha mördat barnen och ska sedan ha begravt dem i källaren. Eller någonstans på tomten. Innan lagen hunnit ikapp flyr paret landet. Och svaret på vad som egentligen hände barnen gick förlorat. Men när polisen genomför en husrannsakan i jakt på bevis hittar de verktyg med torkat blod i den nu annars tomma källaren. Men tyvärr, inga spår efter de försvunna barnen. Efter denna tragiska händelse står huset tomt i flera år. Till 1961, när en ny familj till sist flyttar in. Där skulle historien kunnat sluta. Men bara några månader senare får polisen uppgivna samtal inifrån det lilla huset. Märkliga saker har börjat hända. Familjen hör hur någon rör sig uppe på vinden. De hittar sönderslaget porslin i köket. Saker står helt plötsligt på andra ställen än tidigare. Och en natt vaknar de av den yngsta dotterns blodisande skrik.
Föräldrarna ser sin skräckslagna lilla dotter sväva ovanför sin säng. Den natten flyr familjen i panik och säger sig vägra sätta sin fot på platsen igen. Sen denna fasansfulla upplevelse ska uppemot ett 30-tal familjer av rädsla lämnat alla sina ägodelar och flytt huset mitt i natten. Hemsökelsen på Jelenrynek 24 gick till slut så långt att den katolska kyrkan i Krakow ingrep och sände ut präster för att försöka stoppa vansinnet genom exorcism. Nuvarande ägaren Peter Langer köpte huset 2016 i hopp om att kapitalisera på dess mörka historia. Hans plan var att försöka hyra ut det till personer med intresse för det paranormala. Men affärerna gick inte som tänkt och han tvingades snart att lägga ner sin affärsidé. Idag har huset varit ute till försäljning i 4 år. Men ingen tycks vilja köpa det fördömda huset. Frågan är om teamet verkligen vet vad det är de ger sig in i denna gång. Alltså jag brukar ju vara nervös när vi ska på spökjakt, men jag är typ orolig för ikväll. Det känns ju också som att det här stället är mer nära oss än annat. Alltså det är ju ett vanligt hem typ. Och inte liksom ett tomt slott från 1200-talet, utan det är ju ganska nytt och då blir det liksom mer verkligt på något sätt, förstår du? Ja. När det liksom är en vanlig lägenhet eller ett vanligt hus typ. Exakt. Idag känner jag verkligen att jag vill öppna upp mig. Jag vet att det låter sjukt. Idag? Ja. Vadå, så vi ska åka på typ det värsta stället kanske någonsin och då ska du öppna upp dig? Jag vet inte varför, men jag fick feelingen att idag ska jag försöka öppna upp mig och försöka liksom vara mer mötesgående eller vad man ska säga. Ja. Ja, var försiktig bara. Ja. Jag har faktiskt mejlat prästen som utförde exorcismen. Okay. Och försöker få tag i honom. Och jag tänker att vi kanske åker förbi kyrkan om inte jag får svar på mejlet och bara ser om han är där. Jag skulle vilja ha lite info ifrån den här exorcismen. Det borde, går det att få till? Var det ju grymt i så fall. Men vi har inte råd att vänta på att han ska svara. Kanske tar en vecka. Nej. Men har vi tur så kanske han är där. Ja. Eller att vi kan få någon annan info. Ja, men precis. Hörrni? Ja? Jag har en liten idé. Shoot. Jag letade fram uppgifter till den här kyrkan som utförde exorcismen. Så jag har mejlat dit, men inte fått något svar. Det kanske kan ta en vecka när jag får svar. Jag kanske aldrig får svar. Men jag tänker att det kan vara värt att försöka åka till kyrkan. Mm. Det är väldigt intressant. Mm. Men kör efter oss då. Yep. Så hoppas jag det är rätt. Är du nervös, Jonna? Ja. Alltså jag är väl mest rädd att någon av oss kommer bete sig, alltså ett avvikande mönster från vad man brukar typ. Är det stor risk att Daniel varje gång så vet han inte vad han leker med? Det är som att han har glömt bort allt tidigare som har hänt. Jag tänker på om han ska öppna upp sig som han säger. Det brukar aldrig sluta bra för hans del ska jag säga. Nej. Nu går jag verkligen all in. Och Andreas, du kommer inte ens få stoppa mig. Du får öppna upp mig mer om du kan. Det låter ju som att du har en dödslängtan, Daniel. Känslan i mig just nu, den är lite tudelad. Å ena sidan så är jag väldigt, väldigt intresserad av det här på ett personligt plan. Och hade jag varit här helt själv så hade jag varit lugnare. Men nu ska vi gå in i ett hus tillsammans med en grupp där vi har flera som är provokatörer och flera individer som gärna drar saker till sin spets. Och jag är inte helt säker på
att det här huset är rätt plats att göra det på. Jocke till Andreas, kom. Ja, kom. Jag ser toppen på kyrkan nu. Ser du den? Jag ser den. Det här är ju en jävla chansning nu. Det är inte säkert att det är någon där. Det kanske inte är någon som jobbar kvar som har en aning om det här. Men jag tänker att det är så intressant aspekt i historien. Varför gjordes exorcismen? Var det någon som bodde där de genomförde en exorcism på? Var det någon de tog dit och gjorde? Det är många frågor man vill ha svar på liksom. Ja, verkligen. Vi testar väl att knacka på? Ja. Gör det. Det är öppet. Det var öppet. Oj. Ska jag följa med? Ska du och jag gå? Ja, men vi gör det. Ska vi vänta kvar då? Ja, det kan ni göra. Ja, vi väntar här. Ja. Här var det låst. Tvärlåst. Ja, då kommer vi inte mycket längre. Nej. Nej, synd alltså. Jag hade fan velat ha någon info om exorcismen. Men ska vi börja köra mot Janorski? Det är ju 40 minuter dit. Så det är en bit. Det var värt ett försök. Men du hade mejlat också, va? Ja, får se om jag får svara på mejlet. Hur ofta kollar präster mejl? Ja, det ska vara riktigt tur i så fall. Är det någon som vet om familjerna bara har lämnat sina ägodelar och allting? Alltså flytt så, eller har man liksom bara så här dragit sen kommit tillbaka och hämtat grejerna, eller? Det är olika. Vissa av dem har bara dragit, alltså flytt mitt i natten. Och aldrig mer kommit tillbaka? Jag vet i alla fall att en familj hade bett en flyttfirma hämta grejerna i efterhand. De ville inte ens gå in där? Nej. När man läser om det här huset så är det som att man tänker det här kan inte vara sant. För det är för sjukt. Men det är ju fakta att över 30 familjer, kan till och med vara upp mot 50 familjer har flyttat ut därifrån. Är det något ondskefullt som får familjer att fly i panik? Eller finns det en naturlig förklaring? Det vore häftigt om man kunde känna i magen när man närmar sig huset utan att se det. Ja. Att man bara får en känsla. Att man känner att det är en laddad plats. Ja, att det är nära liksom. Mm. Jag vet inte om du känner någonting nu, Niklas, men jag känner verkligen den här krampkänslan. Alltså det strålar ut från armbågen ut till händerna. Det är bara starkare och starkare. Ja, okej. Okay. Men vi börjar väl närma oss byggnaden här också, tror jag. Titta, där är det ju. Där av huset. Ja, nu är jag intresserad, Andreas. Vad känner du? Jag blir väldigt påverkad av att vara här. Det är som en laddning, det är som elektricitet. Det känns som att jag har haft världens kramp i kroppen. Vi måste vara försiktiga när vi går in här. Nej, jag mår skitilla. Mår du inte bra? Varför ska du öppna upp och hålla på sådär då? Jag vill inte skrämma upp er nu, men prästen har svarat på mejlet. Det är sant. Ja, han kan tänka sig att prata med oss via Skype. Jag försökte få honom att komma hit. Han sa att det inte finns något på hela jorden som skulle kunna få honom att sätta en fot i det här huset. Det är
Nu ryser jag på hela kroppen. Det är helt sant. Känner ni er redo? Jag tror inte man kan bli redo. Ja, exakt. Börjar du få panik? Ja, men alltså, jag är lite orolig faktiskt. Det som gör mig mest orolig är väl att det påverkar människor så mycket som det gör, eller sägs göra. Att folk som har varit där förut har blivit galna och strypt någon och liksom att, så här, att man blir rädd för dem som är i teamet. Inte bara liksom det paranormala, utan man kanske får akta sig lite för dem som är med också. Hörrni, vi samlas lite här. Jag tänker så här, det här är ett alldeles för litet hus för att alla ska vara inne samtidigt. Vi går in en grupp i taget. För då kan vi inte höra varann och då kan vi utesluta att det är naturliga orsaker som skapar de här ljuden. Klart. Jag känner i alla fall, jag vill jättegärna gå upp dit i och med att det är där det ska vara värst. Skulle du vilja följa med? Ja, jag tänkte precis föreslå att jag hänger gärna med upp dit också. Vilka vill gå mitt våning? Jag vill. Ja. Jag med. Ja. Jag följer med tjejerna där och kollar. Mm. Ja, då blir jag med dig då. Då blir vi ni i källaren. Då kör ni i källaren. Yes. Vill ni gå in först eller? Ja, gärna. Mm. Lycka till. Tack, detsamma. Det där var det sjukaste. Jag har aldrig varit med om att direkt när man går in. Känner nu hur det blir alltså tungt? Mm. Det är jätteobagligt. Det är så tyst på något vis igen. Alltså gud, jag fattar inte om folk har kunnat bott i den här miljön, typ. Det är en väldigt konstig känsla. Nej men gud, jag känner mig full. Ja, exakt. Man orkar inte hålla upp kroppen. Nej. Utan det blir liksom lite så här. Det är jättekonstigt. Det ser ju inte så läskigt ut, så alltså, vi borde inte bli färgade egentligen av det och känna så här att det är... Nej, vi har ju varit på obehagligare ställen, alltså visuellt. Ja, sett, exakt. Liksom. Vad är det här? Är bilder? Ja. Är det någon av de här förra ägarna? Något av deras album som inte de fick med när de har flytt i panik? Kanske. Det saknas ju nu. Jättemärkligt ställe. Ja, verkligen. Det är som att man väntar på att någonting ska ske. Vad fan? Det var precis det jag sa. Jävlar, man går omkring och väntar på att... Sjukt. Vad var det då? Men vart kom det? Kom det uppifrån eller underifrån? Jag vet inte. Uppifrån. Helt säker. Ja, vi måste kolla. Jäklar, alltså, känner ni att hela huset skakade? Det är inte någon bi som har kört in i dem. Var det du som smällde på övervåningen? Nej. Va? Men har ni hört en smäll? Nej. Alltså, hela huset skakade. Hela huset skakade. Och det är ingen som är i källaren? Nej, det är låst också. Ingen är någonstans. Alltså, det var den högsta dunsen. Alltså, vi skakade till. Ja. Det är låst där och det är låst där. Kan du rubba dörren någonting? Nej, då låter det så, ja. Det där var en sån jädra smäll. Alltså, jag vill typ börja gråta. Nej, men gud, det var bara vi i huset alltså. Oh. Nej, men jag får panik. Jag ryser på hela kroppen för det är häftigt, men det är ju... Vad händer? Vi går igenom... Du ser ju skräckslagen här. Ja, men jag har gråtit alltså. Va? Men skämtar du med? Nej, alltså vi går in och då är det som att vi går in i en portal. Alltså, vi känner så jävla mycket. Vi är helt groggy och helt alltså, mår skit. Niklas hittar ett fotoalbum som han börjar kolla på som är massa så här gamla bilder. Och det är massa bilder som är borttagna. Och sen så bara står vi och pratar här och så bara vänder vi blad och så ska du precis säga något. Tänk om det är familjen som... Och då bara boom! Och hela huset skakar. Ja. Va? Alltså ja. Hela... Vi skakar. Kände alla det här? Ja. Men hur vill ni göra? Vill ni gå in igen eller ska vi gå upp? Nej, alltså vi har nog kollat, men alltså ni måste kolla vad som finns där. Ja. Vi går in och kör då. Mm. Ja. Lycka till. Kolla om någonting stort då. Här ska vi upp. Vissa gånger så är man med om saker som man känner så här... Alltså att man... hör någonting, men att det kan vara ganska dovt så att man inte riktigt vet. Man vill få det bekräftat, okej, var det någon mer som hörde det här? Men den här dunsten, den var så tydlig. Både liksom, att vi hörde den allihopa och man känner den. Huset rör sig. Där är det. Det kan inte vara någon som har missat den. Kör vi.
Känner du känslan? Ja, det är jätte... Det är koncentrerat här uppe. Energin. Det är någonting här som är... Jag har puls på slag här uppe. Känner bara hjärtat. Är det här det känns så obehagligt? Ja, det är härifrån som det strålar utifrån. Någon är här inne just nu, eller någonting. Vi går in då. Shit. Fy fan. Det är sånt jävla tryck här uppe. Ja, det är det ju normalt sett inte på en vind. Det är ju liksom kallt och luftigt, men här är det verkligen kompakt. Det var här de hörde smällen. Det krävs ju ganska mycket. Ja, det här är helt stumt. Ja. Helt stumt är det. Det är inget som... Det finns ingenting här som har trillat någon kull eller någonting, något tungt. Det vi har att göra med här... Ja. Är nog det värsta jag någonsin har mött på. Det finns en illvilja i det här huset. Som jag... Alltså, den är så ondskefull. Det är så mycket hat och ilska. Jag känner mig jättekonstig i kroppen. Jag kommer säga det här för att ha det sagt. Vi ska inte vara i det här huset i natt. Jag tänker så här. Medan vi väntar på mörker, kan inte du och jag gå till grannhusen och knacka på och se om man kan få någon historia härifrån, alltså mer vittnen. Bra idé. Men ska vi gå utåt igen? Ja, det gör jag. Jag går jättegärna ut, kan jag säga. Det finns ingenting där uppe som kan ha gjort ljud för er. Alltså, det är stumt betonggolv. Va? Det är inget gammalt trägolv som kan smälla, utan det är ett stumt betonggolv. Däremot så finns det en kraft här i huset. Det sa jag ju till dig, Jocke. Ja, den värsta känsla jag har känt någonsin när jag gått in någonstans på en spökjakt. Alltså. Hade jag fått bestämma så skulle vi ha vänt åt härifrån. Och vad det är för någonting det återstår att se. Men ha det i åtanke att här pratar vi inte någon traditionell hemsökelse, utan det är någonting helt annat. Men ni ska ju ner i källaren. Så gå runt. Lycka till och var försiktiga då. Ja. Mm. Det är låst här. Är det låst? Ja, testa den. Ganska lågt i tak här. Åh, första nicken jag började testa. Nej. Var du först då? Nu fick lampan. Ja, det var ljust där. Oh. Vänta! Något kastades. Det kastades någonting här. Vad fan kom den där? Jag har jättedålig känsla. Shit vad jag röst. Den här kom från taket. Du skämtar med mig. Hörde du det? Åh, herregud. Jag såg när den kom härifrån, Daniel. Från här... Inte från hålet. Nej, härifrån. Det är ju helt slätt tak. Det är en sten. Hur fan kan det komma en sten? Kolla, kan du lysa upp här bara? Lysa... Oh my god, det är massa spindlar. Kan det komma härifrån? Nej, men den kom härifrån, Daniel. Det var så här. Så här såg jag. Alltså, jag är helt förstörd. Alltså, jag ryste till som fan. Så jävla sjukt. Alltså, du är helt tårögd. Ja, det är så här. Det här att jag har inte upplevt det här på... Ja, men så över 30 år. Det här är så sjukt. Behåll den där. Det är så jävla skakigt. Behåll den där. Ja, det här var så häftigt. Ja. 88 i Kiruna, när jag är 8 år gammal, så omkommer Peter och Johanna, våra kusiner, mina Niklas kusiner, 5 och 11 år gamla, julaftonsnatten. Och redan då, när jag var liten, så fick jag uppleva vår första paranormala händelse. Och det är när en liten My Little Pony-häst faktiskt släpps från taket rakt ner. Och jag ser det här för första gången. Ingen annan där. Och det här händer. Och exakt samma händer nu, nästan 30 år senare, i en källare i Polen. Att någonting faller framför ögonen. Ingen förklaring på det, men så intressant. Det sjuka är att när vi gick in så tänkte jag för mig själv så här, att de andra har fått uppleva någonting. Att kommer vi ens få uppleva någonting, att kommer vi se, och det första jag ser, det var ungefär som att någonting här ska titta. Alltså du kan inte ens prata. Jag kan, nej men fatta, det var så jävla sjukt. Du kan inte prata, du är helt förstörd. Shit alltså. Jag har aldrig sett Tony så här påverkad någonsin. Och då har jag ändå känt Tony i några år. Det var sjukt att se.
Det är det här barnen var? Barnen var ju, man säger att du var här och hittade de här blodiga verktygen här nere i källaren. Så det är ju här, man vet ju inte, de kanske mördades här. För de försvann ju. Men alltså, det var länge sedan man kände ett sånt här obehag. Alltså man har ju varit på många ställen, och, men det här är... Det var länge sedan jag kände så här... Alltså att det ska hända någonting typ. Mm. Att den vill illa. Nej, jag måste vara försiktig här alltså. Jag tror inte att jag har känt så här någon gång för någon utredning. Så att jättestora förhoppningar, men också lite känsla av att vi måste vara försiktiga. För här kan allt hända. Vad är det? Jag kan knappt prata, ska jag säga. Nej. Alltså när vi kommer ner, vi hinner bara låsa upp. Alltså när vi kommer in nu i källaren här nu. Och från taket så faller den här rakt ner bara. Puff. En sten. Och det är ingen liten sten. Vad är det något tecken för någonting? Det är inget stentak utan... Slätt valv. Stenen kan inte fast... Det är inget så här fästyta utan den faller rakt framför mina ögon. Du ser livrädd. Jag ser så här, ögonen bara tårfylldes. Jag fick se någonting som inte jag har sett på över 30 år. Första gången. Alltså det är så häftigt. Jag tror att du ska vara lite försiktig med att säga häftigt. Ja, men alltså, det här som Andreas beskriver är ju att det här är ju det ondaste han har känt. Och det går ju i linje med, alltså, vi pratar 30 plus familjer som har flytt för sina liv härifrån. Det förstår mig om det har börjat så här nu. Men samtidigt är det jätteintressant och så stort att man får uppleva något sånt där. För det är så sällan vi får göra det. För det här nu, det här är på riktigt. Mm. Är det någon gång jag säger så här, nu är det på riktigt alltså. Mm. När jag ser tornen kommer jag öppna och se att han är tagen. Det är länge sedan jag sett han så här tagen som han var här. Och ja, det här är ju bara början. Jag är rädd för att det kanske startar något till vi kan hantera sen. Är alla överens om? Vi kan inte ha övervakningen där inne. Det blir för trångt. Kan vi låna teknikbussen? Ställ den här? Ja. Ja, det är bra. Ska vi övervaka till den då? Ja. Om ni sticker och hämtar packningen i bilarna. Ni hämtar utrustning, kamera och allt och börjar rigga upp det. Du och jag sticker till grannar. Ja. Bra idé. Ses. Hejdå. Yes. När de här kraftfulla fenomenen sker mitt framför våra ögon så här tidigt, det föder en ganska stark oro i mig. Vart ska den här natten ta vägen? Vi ser om vi får tag i någon som vet lite mer. Vi tar något hus här då, som ligger mitt emot. För de ser ju huset varje dag. Hello? Hello, sir. How do you do? It's okay. You're good? What are you doing? We're staying at the house. Yeah. Yeah, you know. Yeah. You heard the ghost stories about the house? I don't know. Yeah. Maybe 4 or 5. Okay. Yeah. 4 or 5 familjer medan han har borta. Yeah, problem. Så det stämmer ju. Thank you so much. Yeah, no problem. Bye. Bye. Jag blir så här alltså. Nu har vi ju faktiskt en granne som bekräftar att han vet att 4 till 5 har flyttat ut. Och det här är ju sedan 40-talet huset kom upp. Det är alltså 80 år sedan. Han har inte bott här i 80 år. Och han har varit med om 4-5 familjer. Man blir lite skakig. Ska vi köra någon mer? Men jag tänker vi tar en till. Han visste ju ändå ganska mycket. Men han var inte jättebra på engelska. Jag tror att folk kanske är lättare att prata om inte med en kamera. Det känns lite så. Testa gå in och knacka på det. Ja, men jag gör det. Nu fick jag ju äntligen det här bekräftat, för jag har någonstans tvivlat, kan det verkligen varit så många familjer som har flyttat ur eller liksom bullshit? När han berättar att han under den här tiden han har levt här vet att det är 4 till 5 stycken, då förändras allting. Då är frågan, varför flyttar de ut? Det vi kan slå bort är att de inte flyttar ut utan anledning, utan någonting ligger bakom. Jag har aldrig sett Andreas så här svajig. Eller alltså, så här... alltså det känns som att han är riktigt nervös. Ja. Alltså det känns som att han försöker pika hela tiden om att vi inte ska gå in. Nej, exakt. Hur mår ni?
Ja, men jag är fortfarande tagen efter det där med stenen. Alltså, men så, alltså det är häftigt. Jag tycker faktiskt det är det. Det är så sjukt att du liksom, det är häftigt. Ja, men det är ju därför man har på med det här. Mm. Jag älskar det här. Det är ju det här ju alltid. Men det är så sällan man får uppleva det så här. Men blir du liksom inte lite orolig? Jag känner en, alltså jag har inte känt det på länge, men väldigt olustkänsla att gå in där också. För det är ett väldigt obehagligt hus. Mm. Sen samtidigt, vi är ju här för att utreda huset, så vi ska ju vara där. Men sen är frågan, hur länge klarar vi av att vara där? Hur länge orkar, ja, men ni som inte kanske alltid gör sånt här som jag och Niklas gör. Hur länge pallar man vara där inne? Mm. Det är ett jävla tryck där inne, det känner man. Jag vet inte, vi får väl se när vi börjar trappa av här lite grann. Vi måste bara kolla på varandra, för det här kan nog påverka en negativt allting där inne. Alltså. Alltså jag har en känsla av att det här kanske blir den värsta utredningen hittills av allt vi har gjort. Jag tror inte att jag har känt så här någon gång för någon utredning. Så att jättestora förhoppningar, men också lite känsla av att vi måste vara försiktiga. För här kan allt hända. Jag pratade med en farbror som han kunde lite engelska. Det ska ha varit en tysk man som flyttade in där på 40-talet eller byggde huset som hette Theodor. Och han var gift med någon som hette Marika. Det är då han som ska ha liksom slagit ihjäl barnen. Men sen var det också att han sa det att han frågade om vi liksom var klara där nu för idag. Så jag bara, nej men vi har börjat, vi ska göra ett reportage där i natt. Och han sa no. Liksom, det var ingen bra idé. Men jag tänker just namnen är väldigt användbart. Ja, bra info. Ska vi dra tillbaka? Ja, vi gör det. Ja, min känsla inför den här utredningen och den här spökjakten, det är väl ändå att man är väldigt hoppfull. Man hoppas ju att få uppleva det här som vi aldrig någonsin har fått uppleva. Gestalter, ljud, att någonting flyttar på sig. Ja, men det är klassiskt, men även att vi får uppleva någonting som vi aldrig tidigare upplevt. Vi fick tag i en granne. Va? Yes. Ja, en gammal gubbe som bodde som kom ut på balkongen där. Under tiden han har bott där så har det flyttat ut minst 5 familjer. Va? 4-5 familjer, säger han. Fan, sjukt. Och dessutom så har vi fått namnen på de som bodde här först. Theodor och Marika. Theodor var tydligen tysk. Men känner de till det här fallet med barnen som försvann? Ja, och det var då Theodor som sägs ha slagit ihjäl barnen då. Han är redo, prästen, så vi ska ringa honom nu. Glöm inte fråga ut alltså, så mycket som möjligt. Vem, var, när, hur kom den här ifrån? Kom den från ett annat ställe? Har de tagit in den här vara? Eller, alltså så. Ja, vi grillar honom. Mm. Jag är ju jätteintresserad av den här exorcismen som har gjorts i huset. Hallå! Hej! Är det på någon som har bott i huset eller bodde i huset eller är det en utomstående människa som togs till huset? Why did you do the exorcism in the first place? Exorcism został przeprowadzony po mszy świętej odprawionej w tym domu, ponieważ w tym domu doszło do opętania. Dom wpłynął na psychikę kobiety i została opętana poprzez dom. Fan, vad sjukt. Ja. Vad ska vi fråga? What did happen during the exorcism? Egzorcyzmy w większości przypadków kończą się pozytywnie. Również w tym przypadku kobieta została uwolniona, egzorcyzm się udał, także jest wszystko, dzisiejsze jest wszystko dobre. Sprawa się zakończyła pozytywnie. What should we do if we encounter this demon in the house that you are talking about? Jeżeli by coś było nie tak odnośnie do tej duchowości, zagrożenia, możemy się mówić, że po prostu będę tutaj dostępny online. Prosimy tutaj o telefon czy jakikolwiek kontakt, bo tu zostalibyście wesprzeni moją modlitwą, po prostu będę nad wami czuwał. Wtedy przykładowo można na odległość w jakiś sposób tutaj zabezpieczyć modlitwą jako coś tutaj duchownej. Jeżeli tak, jeżeli cię potrzeba, jestem do waszej dyspozycji podczas dzisiejszej nocy, dzisiejszego wieczoru. Thank you very much for your help. We will call you if we need you. Have a good night. God bless you. Bye. Vet du vad jag tänker, Jocke? Nej. Jag får ju uppfattningen att de anser att de har lyckats med exorcismen, för de verkar fokusera på kvinnan. De har ju inte gjort någonting med huset, vilket betyder att demonen har bara lämnat kvinnan. Och vart kommer då demonen komma tillbaka? Till samma plats. Huset. Mm.
Kvinnan som de gjorde exorcismen på bodde här i huset. Hon bodde här? Ja. Var det länge sedan? 7 år sedan. Det är i sån närtid? Ja. De har ju upplevt att de har lyckats med det här. Jag misstänker att de har säkert återkopplat till kvinnan och kollat om de mått bra efteråt. Så var det månen i sådana fall för alternativ? Du kommer tillbaka hit. Jag tror att det är jätteviktigt att vi håller koll på varandra. Mm. Som jag sagt tidigare, jag tycker inte att det här är ett lämpligt hus för oss att befinna sig. Vad hände med dina ögon? Mina ögon? Du gjorde så här. Gjorde det? Nej. Åh, jävlar. Nej, nu får jag panik. Det är strömmen. Strömmen har gått. Strömmen gick. Vi går och kollar på det. Vadå strömmen gick? Jag såg arga ut. Så det var som att du bara blängde till. Oh. Så. Hur kom det? Försöker bara lugna ner oss. Ja, är det okej? Jag fick panik alltså. Jag bara kände att nu kommer ju någon komma och snitta hela ansikten och huvuden och allting på. Det här är ganska sjukt. Allting är som en timing. Ja. Du, alltså, det är en timing på allting. Du ställer en fråga i dina ögon och ska vi titta. Släcks det. Det var när du kom in, stenen som... Ja. Huset vet att vi är här och det behöver vakna till liv. Vi behöver göra det och sätta igång. Ja. Jag tänker, kör en egen runda om du vill med vinden. Vi fixar klart all övervakning och teknik och allting. Alltså det känns inte tryggt att du ska gå själv. Ni vet vart jag är. Ja. Och är inte jag tillbaka om en kvart, så go look for me. Var rädda om varandra ikväll. Mm. Och i natt. Okej? Okay? Vet ni vad jag verkligen skulle vilja testa idag? Mm. Jag fick idén lite från Paranormal Activity. Jag vet, en film. Men det är värt att testa. Mjöl. Att lägga ut lite och se om vi kan få fotsteg i. Kolla. Små bjällror vi kan sätta upp. Det blir perfekt. Jära. Coolt. Det är ett bra ljud. Det kan vi testa. Det här ska vi testa också. Vet du hur den funkar, Jocke? Nej. Du kan ju ställa in hastigheten på det. Och om man då släpper den så håller den i takten och håller på så här. Då kan vi ju be det som är här. För det här ljudet är ganska jobbigt att höra på. Ja. Att om det finns någonting här, kan du stanna den här? Och det här har faktiskt hänt en gång på museet, Niklas. Mm. Va? När jag ställde den frågan, höll den i 3 sekunder och så började den igen. Så det ska vi testa. Så, då är jag på väg upp på vinden här. Och det känns inte jättetrevligt att vara uppe själv. Och, jag kan säga det att känslan i mig just nu är att jag går in på min egna risk. Är det någon här? What the fuck? Jag kommer se... Helvete. Jag får inte fokus på kameran. Jag vet inte om ni hör det, men det är... Något som låter här inne. Oh. Min puls är så hög just nu. Är det någon här? Ja, jag hör att du är inne. Jag känner att du varnar mig. Att du visar tänderna här. Jag ska se om vi kan få upp lite verktyg för kommunikation här. Min egna rädsla tar över en del här. Vi placerar ut en PRP. Nej, men vad... Tack. Jag får ingen fokus på kameran. Jag får ingen fokus på kameran. Kom igen. Om det är du som manipulerar min kamera, så avbryter jag på en gång. Får inte komma förbi mig här medan jag är här. För då går jag. Vad var det nu? Vilken jävla smäll. Hur var det en smäll igen? Fan, om man har ramlat ihop där. Kolla så att det inte händer något. För det small ordentligt där. Är det okej, Andreas? Ja. Gå upp. Var det du som... Vad hände, kompis? Det bara small där nere. Ja, det har hänt helt galna grejer här uppe. Det smäller i taket. Det kom ju en smäll. Var smällen härifrån? Smällen var härifrån. Det var. Jag sa till honom så här.
att du får inte passera den här linjen, men du får gå fram till den här och nudda den betyder ja. Och bryter de reglerna så kommer jag att gå. Då smäller det till här, så in i bängen, och det är det ni hör. Och så kommer en skugga här vid murstocken, vid skorstenen. Vad var det? Vad i helvete? Om du vill prata det? Det lät som en kvast. Vänta, någonting kastades. En spik där. En spik, ja. Det lät så här. Ja. Ja. Spik. Vad ser? Den här ser ut att ha suttit fast i någonting. Om den har ju varit. Kolla, den, det är ju som de här. Ja. Den entiteten som härjar här, demonen som prästerna kallar den för. Jag tror att jag har en liten hint om vem det skulle kunna vara eller vad det för typ av entitet. Vill du fortsätta eller vill du följa med ner? Alltså jag har ju stått här uppe så länge och överlevt. Ja, jag är blek som ett spöke, passande nog. Men jag måste få veta vad har vi att göra med. För att om vi får veta det, då kan vi också få fram vad vi kan göra för att skydda oss. Och det är jätteviktigt för mig, för att om vi inte vet det, då famlar vi i blindo och då kan vad som helst hända teamet. Okej? Okay? Ja. Yes. Tack för att ni kom, grabbar. Gå försiktigt. När teknik börjar krångla på det här viset som vi ser nu, så tyder det på att det är någonting här som verkligen inte vill bli dokumenterat. Jag tror att vi kommer att ha problem i natt. Vi tar ett nytt försök här. Nej, så är det bara tyst. Och ja, så gör du så här. Så visst kan du kommunicera med mig. Kom fram. Vi såg en skepnad, jag och Andreas. Han hörde ljudet. Är han här? Ja, hans kamera dött. För jag hörde bara någon bara... Bum, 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 bum. Ja, alltså det händer saker hela tiden. Hans kamera dött. Va? Ja. Vi hör ett ljud vid grinden och jag ser som att någon går bakom och gömmer sig. Så jag går i fattig och bara, hallå? Så tror jag det var någon i teamet. Och det är tomt där. Du hörde det ju också. Ja. Kameran tvärdog mitt under inspelning. Det hände mer paranormala saker där uppe på de minuterna än vad jag sett i hela min karriär. Sen står jag och kommer ut här och Jocke går bort och undrar vem som för väsen. Jag ser att det inte är någon där vid grinden. Jocke ser att det är en skugga där vid grinden. Kolla. Det är utomhus också så de rör sig. Kolla skärmen. Det bara står och flimrar. Ja, herregud, vad är det som händer? Har vi fler batterier med oss? Ja. Jag måste veta att filen finns där. Ja. Men det är konstigt, alltså. Det var ett nytt batteri. Jag har en likadan kamera själv, privat. Jag kan de här grejerna. Det är ingenting som bara smäller av. Det är borta. No image. Då är det bara det jag har på mobilen som jag filmade efter den dog. Va? Ingenting kvar? Det har hänt en liknande grej i borrvattnet, men då kunde vi ändå recovera filen lite. Delvis, ja. Har ni tänkt på lite grann att det vi får uppleva nu är lite grann från varje spökjakt vi har gjort tidigare? Det är, ja, det är sant. Vissa moment, saker som faller, känslor. Det är som att alla tidigare spökjakter nu blandas till en enda. Och det är här. Alltså, är det här så här kraftigt? Det kan hända vad som helst. Tänk hur allt har börjat nu. Har vi någon gång haft en sån här... Vi säger ofta att vi får uppleva mycket. Men har vi någon gång haft en sån här start? Och så här mycket problem. Och så här mycket upplevelser. Och känt så här mycket. Mm. Jag är speechless, alltså det... Men kan vi lämna in den till... Men ska vi ta hand om den? Ska vi se, Jocke? Vi tar hem den, så tar jag och Niklas och kollar på det när vi kommer till Borås. Och ser om vi kan återskapa filen som är här. Och vi får nog kanske leva med skärmen är så här. Men materialet kommer ju ändå spelas in korrekt. Hoppas vi. Precis. Tekniken strular hela tiden. Det är kameror som dör, det är minneskort som inte fungerar. Och Andreas film från vinden. Den finns inte. Jag har spelat in oändligt med program där de här handkamerorna används på de mest sjuka sätten. Och aldrig någonsin har en fil försvunnit. Jag kan inte få in i mitt huvud hur det här går till. Men det kommer ju också vara fett jobbigt om det bjällrar överallt. Vi kommer ju gå emot dem konstant. Då kommer vi bara, men det var jag. Det var jag nu. Det var jag. Det är ju det som är intressant om man är inne själv i huset. Vad fan var det? Vart? Va? Vem är där? Vad då? Det där måste fått på övervaket. Vad är det? Där, en kanna. Men vänta. Nej, rör inte den. Rör inte. Den är glas. En kanna.
Vart har den varit? Vart har den ens varit? Får jag gå förbi? Jag vet inte. Fönstret antar jag. Nej. Nej, den har inte stått i fönstret. Har den inte stått? Nej. Jag kommer ihåg det i huvudet i så fall. Jag tog ju på den nu. Jag vet. Ja. Därför inte ska röra igen. Va? Dog den? Den bara dog. What? Den bara dog. Men alltså, vad är det som händer? Skärmen, det är kameran, det är strömmen går. Vad är det med dig? Nej, vad fan. Men skämtar ni? Vad är det som händer? Du sa precis strömmen går. Vem sa det? Jag sa strömmen går, så går strömmen. Ja, oh, fuck, jag ryser som fan, jag har tyngd. Tack. Det här var sjukt. Har övervaket spelats in? Har vi sett på Men det är avstängt nu. Nej, det är avstängt. Nej, det är lyser det igen. Nu. Det är för att strömmen gick där. Aha. Ja. Men kan vi inte kolla då vad som hände med den röda krukan? Jo, det måste vi kunna spåra tillbaka. Jag tycker också det. Det gör vi. Den kraft som krävs för att kunna flytta föremål, alltså den är ju enorm egentligen. För det är ju lika mycket kraft som du och jag egentligen. Man kan kasta saker och flytta saker. Och det sker inte bara en gång, utan flera gånger som vi får bevittna gång på gång på gång. Backas det nu eller? Nu är vi, var är vi nu? Det är innan, för där sitter jag i soffan. Var är den andra vinkeln? Där är andra vinkeln. Jag trodde det var någon plåtgrej, alltså det var helt mindfuck. För jag såg en orange alltså plåtkruka. Ja, och sen när jag tittar jag, så är det någon jävla rosa glaskruka. Ja. Nu hoppade det, det glitchade. Men det herregud, vad hoppade du? Bilden hoppar precis när den ramlar. Jag backar tillbaka till 23.55. Jag vill fan inte ens se alltså. Alltså, det fattas en minut ungefär i filen. Det fattas en minut? När den ramlar i backen. Nu är vi i köket. Nu är klockan 23.55. 23.50. Det är borta. Det är två borta. Minuter är borta i filen. Hur fuck är det var borta? Skämtar ni? Det är helt sinnes. Det är helt otroligt. Vi har en hel fil. Vi har början, vi har slutet. Men det är mitten där det är action, där allt händer. Det är borta. Aldrig varit med om tidigare. Försök kolla igen om det går att få... Vi har gjort det. De alltså hoppar. Flera gånger. Det är... Vi kan ju inte hoppa. Jo, vi står i köket och sen bara... Hoppar så är vi i vardagsrummet. Det är som en skräckfilm, en glitch typ. Ja, en glitch. Ja. Och två minuter är borta. Två minuter är borta i filen. Det som hände med övervaket... Jag är inte ens med i den diskussionen för att det ska inte gå. Det är ingen idé för mig att stå och tjafsa om det. Hur har det hänt? Nej, det ska inte gå. Nu är alltså två minuter med en väldigt värdefull sak som händer. Vi får en förflyttning och vi är ett föremål vi inte ens har sett. Jag har inte sett det här föremålet. Nej, men alltså jag 100% att jag skulle veta vart den stod. För att jag har sån... Alltså det, jag vet inte, det är någonting som är... Tony! Jag vet sån. Jag tror jag ser vasen. Spola tillbaks. Där, stopp! Zooma in. Där, på pianot. Oh my god. Va? Är det den? Ja. Ja. Gå tillbaka. Också, hur det hamnar den hela vägen på pianot? Det ser ut som den. Vi måste kolla om den är på pianot igen. Är den borta också? Den är inte kvar. Den är inte kvar. Då är det det som står på pianot då. Vasen stod på pianot. Men du sa att den inte var där. Nej, jag har inte registrerat den och det är jättekonstigt för att det är en röd kruka som inte passar in där jag borde ha registrerat den. Stod den på pianot? Ja. Den stod på pianot. Så den har förflyttat sig över hela rummet? Japp. Jag vet inte om det är så att vi kanske har bett om för mycket idag. För att om så här mycket händer innan vi ens har egentligen startat igång utredningen och vi har så många timmar kvar, så jag vet liksom, jag är lite rädd över vart det ska sluta. Jag fattar att alla är på helspänn. Det här med övervaket är bland det sjukare jag har varit med om. Radio. Skämtar någon med mitt liv, eller? What? Oh. Nej, alltså, är det seriöst, det är ingen här. What? Vad säger rösten då? Men det där måste vi ju fått på film. Ja. Den måste jag ha fått på film. Övervaket är dött. Va? Skämtar du? Nej. Övervaket är dött. Oh my... Vad är det? Va? Vad är det? Vad fan händer? Vart kom det ifrån?
Var kom det ifrån? Vad händer? Var kom det ifrån? De åkte ut under. Va? Det kom bilder. Polaroidbilder. Fick du det på kamera? Nej. Ja, men vad är det för bilder? Kolla, det är ju skumma bilder. Det är symbol här liksom. Jag håller på att tappa det, så det kan jag säga. Att se Jockes skräck, och jag fattar inte vad det är han menar. Jag ser bara på, alltså i hans ansikte, det bara skriker. Jag har sett ett fucking spöke, Jonna. Way back. Här har vi en text. Okej, jag bokstaverar. Jag ska bara öppna translate här. O, J, C, I, G, C. Det står pappa är arg på fotot. Skojar du med mig? Och den åkte ut när du stod där? Jag stod här och det fanns ingenting och helt plötsligt så stack det ut en bild. Jag kollade, det var ingenting och helt plötsligt så sticker det ut en kant på en bild. Okej, och då drog du fram dem? Och då kom det massor. Ungefär som att man kan inte ha missat. Vet ni vad jag tror? Om det inte är demonisk aktivitet som ligger bakom, så om vi tänker logiskt, det är liksom budskap från barn om sin far. Kan det vara så att någon av barnen finns kvar i huset? Att de jag är inne på om man ska ringa polisen i och med att... Vad ska polisen göra? Ja, alltså, det här är inget sjukt skämt, så är det ju ett meddelande om att han har mördat sina barn. Vad är det? Vet du vad den där säger? My shot. Som mina bilder. Mm. Va? Theodor, är det du som är här? Eller är det Theodors barn? Mina bilder. Ja. Jag kollar upp den symbolen. Vad är det här för symbol? Ja, men det kan, vi vet ju inte om det är någon som har varit här. Det är väldigt många personer som har varit här som har gjort det där för att framkalla någonting. Lord of Chaos, Abyss, är namnet på demonen. Som den här symbolen åtminstone föreställer. Kolla här. Titta på fotot. Titta på skärmen. Vad betyder Abyss? Vad är det? Det är herren över kaos. Och vad är det i huset just nu? Kaos. Om det finns någonting som den här entiteten vill säga till oss med de här bilderna, så är det dels att skrämmas, men också ge oss lite brödsmulor. Vart det här spåret av brödsmulor leder är inte jag helt säker på att det är en säker plats. Men ska vi gå ut, släcka ner och sen sätter vi igång med utredningen? För vi håller på att tappa, känner jag lite. Jag behöver gå ut och vila. Ja, men vi släcker ner så får du gå som andra grupp då. Ja. Hur är gruppfördelningen då? Jag börjar gärna. Ja, gamla. Någon mer? Jag hakar gärna på. Men kör, så försöker vi hålla, så tar vi fyra då, ni tre, ja. Så vi inte är större grupper. Mm. Vi kör här inne, i och med att det har hänt så mycket här. Mm. Vill ni köra vinden då? Ja. Det viktiga med vinden är att springa in till trappen. På riktigt. Bestäm er innan ni går in att vad som händer i rummet så kommer vi gå ner för trappen. Då släcker vi ner då. Vi kör EMF-mätare för att se om vi kan få något utslag. Speldosa, vart ska vi sätta den? Det är rum som vi kommer att ha minst i, skulle jag säga. Ska vi peka den mot radion? Bra idé. Jag fixar det på en gång. Vi har inte ens kickat igång själva utredningen. Och så händer de här kraftfulla fenomenen. Det gör mig både exalterad men också väldigt oroad. Oj. Fullt utslag. Finns det någon här? Are you the Lord of the Chaos? What the fuck? Fullt utslag på den podden här i köket. Nej, jag sa Lord of Chaos. Men gå dit då. Tack. Abyss. Abyss. Are you the Lord of the Chaos? Din slår på fullt, Jocke. Ja, jag ser. Det där är också jättekonstigt. Den är bara på dig, Jocke. Ja, det känns inte sådär jättebra. Okej, var det du som kastade vasen? Okej. Ännu? Spruta, ja.
Tack, stopp. Vänta, jag hämtar Kinecten. Ja, bra. Tack! Det är någon som står där. Va? Ja, titta. Klart och tydligt. Nu försvann han. Men var det inte jag då? Nej, det är inte ens i närheten. Nej, det är inte ens i närheten. Det var framför spisen, framför Jocke precis. Precis framför spisen. Eller bakom möjligtvis. Kan du ställa dig där igen? Show yourself! Vad händer? Jag går inte in därför. Vad var det? Har vi en ficklampa här? Det var här inne. Det var här inne. Ja, det var här inne. Okej, nu börjar hända saker. Sätt dig ner. Bra. Thank you. Så du kan sätta dig. Can you come back to this room? Sätter vi mig om du är rädd. Please stay with us here. Det var det var som lär. Can you play the piano? Karina. Okay. Nu börjar hända saker på riktigt här. Thank you. Nu rör det sig saker. Vi har ju en kommunikation igång nu faktiskt. Även om den är creepy. Ja, så får vi bara stanna kvar. Vi får ha is i magen här nu. Känner jag mig? Precis här. Ja, jag känner. Här är iskallt. Ja. Det där var skithäftigt. För det där, nu såg vi med egna ögon när någonting rörde sig. I sense your energy here. Can you make something happen in the window? Once again. Abel. Jag tror du sa Abel. Kabel. Cable. Jag tror du sa Abel, för du vet vad som blir då. Det är här då. Här har det. Kabeln åkte ut. Ja! Nej, dra åt hell. Åkte ut i kameran. Kabeln åkte Titta. Ut. Titta. Nu kan det hända något jätterealt här inne. Okej. Okay. Tack för tydlig kommunikation. Thank you. Thank you for... Jag vet inte varför jag pratar på engelska, men det känns som att det händer grejer då. Ja. Thank you for communicating with us. But we need to know if you are a child or if you are something else. If you're not from the spirit world, but from another realm, från en annan värld, make something happen. Det kom devil på den här. Vi frågade om den var från andra världen eller från en annan rike. Det kom upp devil. If you're connected to the Bible, to the devil, please do something in the room. Flytta på något. Show us something. Jag tycker det var så jävla coolt när den ramlade ner när man såg det med egna ögon. Alltså, den bara flög ur. När man ser med egna ögon när någonting rör sig, man ser att något bara ramlar ner i fönstret. Jag står och tittar där, det är ingen där. Det blir lite mindfuck. Gå inte in själv, Niklas. Jag kommer. Jag försöker se om jag kan se någon där barnskriften någonstans. Där var det. Fucking hörde ni? Ja. Där var det. Hörde ni? Ja. Vart hörde du det? Var härifrån. Ja, längre bak där. Du lägger så den där. Spirit vibe. Ifall det blir någon form av vibration så kommer den här tar all vibration. Om det smäller till igen, då vet vi. Du som är här uppe, kan du göra den dunsen igen som du gjorde precis? Fan, nu får jag få ont i huvudet igen. Vad sa? Ja. Det lät från lådan bakom mig. Här? Den. Oh my god. Har vi med oss någon här? Här börjar det. Nu börjar mellan, ja. Ja. Och där också. Med. Är det barn som är här? Ja. Abort, säger du. Avbryt, säger du. Herregud. Vi kör alltihop. Vi går all in här nu. Så har vi någon här. Få den här att stanna också. Oh, fuck, mitt huvud alltså. Går det bra, Daniel? Jag känner mig så jävla påverkad hela tiden. Om du inte tycker om det här ljudet så stäng in, håll i den där, stanna den. Är du här uppe? Oh fuck! Vad är det? Vad är det? Är det det? Vad är det? Så gick du där precis. Nej. Jag har stått här.
Det här grönt, ja, någon är alltså, jag såg något litet här, alltså som ett barn. Skämtar du? Nej, jag lovar, jag trodde först det var Dogge eller Tony. Vadå ett barn? Ett, va? Ett riktigt barn såg jag vid väskorna. Som var rött eller blått? Jag vet inte. Jag fick total panik, jag trodde det var du först. Jag stod ju här. Filmar den här eller? Nej. Åh, herregud. Men hur såg du det i skärmen? Children fick jag. Du fick en. Du fick upp children. Tony fick barn. Children fick jag precis. History. Fucking historien hellre. Om barn. Ser ni det? Kan de ta det här är sjukt ändå. Är du ett av barnen som dog här? Eller försvann härifrån? Tony, jag är helt skakig. Kan du ta den här? Jag kommer tappa den. Åh. Ja. Ta den här. Jag är helt skakig alltså. Okej. Blev ni mördade i det här huset? Ja. Kan hon stå lite närmare mig bara? Jag har ett litet barn som mappas upp bakom den. Ja. Tog du på mig precis? Daniel, du ser hur jag står. Jag kan inte röra i dig. Jag har en ficklampa på den här i handen. Alltså jag kommer få psykos här. Alltså, det var ett barn bakom dig precis. Va? Fick du upp mappning? Skojar du med mig? Skämtar du? Alltså jag kommer få psykos här. Alltså. Ja, jag sa ju det precis. Jag reagerade. Fick du upp ett barn samtidigt som han blev tagen i håret? Vänta då. Rörde du inte alls? Nej, men du ser ju Daniel. Jag är så här. Jag kan inte röra i dig. Var inte den här rörde i då? Nej. Han var längre fram här. Och då mappades upp ett litet barn vid, han, vid fötterna. Är det okej? Vill du gå? Det var Daniel som vibrerade. Ska vi stänga pendeln en stund? Ja, gör det. Vill du gå härifrån? Ja, säger jag. Grönt på Daniel och ta ut Daniel. Att gå ut. Alltså. På riktigt, alltså det här är helt sjukt. Men det känns som att någon håller i mitt hår. Vi har något som hänger i taket. Du skämtar med mig. Nej, nu. Kolla vad som vi har något som hänger och leviterar. Nu kom någon in i bild och det är Daniel. Du har huvudet typ på ena armen. Ja, du trycker som fan. Va? Ja, allting lägger på dig. Tillsammans? Du trycker som fan. Ja, Daniel, du säger det tillsammans, together. Ja, hade jag varit där hade jag backat därifrån. Backar jag vet inte vad den gör med dig, Daniel. Kan du släppa Daniel? Kan du backa därifrån? Kan du släppa Daniels huvud? Jag har extremt huvudvärk. Ja, du, det... Jag ska backa tidigare, tycker du, Daniel. Det där var... Wow! Är det okej? Niklas, den sitter på mig. Den sitter på min rygg. Men den berör inte. Vänta. Nu har jag en uppmappning. Ja. Ja. Den sitter på min rygg. Ja, det gör den. Alltså, jag känner den, Tony. Jag håller på att hoppa mellan dig och din rygg. Där hoppar den upp. Och dra, du försöker dra någonting ur det. Det drar, alltså det trycker på min rygg, det sitter där. Och där försvann det, och nu är du tillbaka som dig. Alltså det sitter kvar, det är skitspänt. Det är möjligt att han känner det samtidigt som vi får upp det här. Nej, ju. Men Daniel, behöver du avbryta? Ska du vara här? Hur känner du? Jo, hur mår du? Jag har inte haft den här känslan förut, det här är inte ens en min. Är det värre? Det här... Det var ljud här. Men alltså, ska vi testa och kolla i de där väskorna, eller? Ja, öppna dem. De är tomma. Vänta. Vad är det där? Vad fan händer? Vad händer, Daniel? Vad händer, Daniel? Jag brukar benet. Va? Skämtar du? Va? Driver du? Jag tror jag får bryta, alltså. Gud, Daniel. Hur menar du, drogs du? Alltså, när jag vänder mig och ser hans ben är bara rakt ut så, sen åker han ner. Jag behöver avbryta. Ja. Och den ser grönt. Alltså, jag står ju och fokuserar på de här väskorna. Och så bara hör man Daniel skrika. Och en duns i golvet. Och sen ser man honom ha total panik. Jag måste gå ut. Kom. Jag tror vi alla ska gå ut faktiskt. Jag ska bara hämta de här. Ja. Skrapar upp hela handen. Va? Nej, alltså de drog tag i handen. Eller någon drog. Niklas, kom nu. Ja, ramlar ner för trappan. Jag fastnar på foten. Ramlar ner för trappan. Har du brutit benet? Jag tror inte det. Nej. Så. Jag fattar inte vad vi håller på med. Men det är ju skitfarligt. Han har ju skadat sig riktigt. Andreas! Jag flög ner 4-5. Andreas, du får avbryta med er. Vad händer, gubben? Att se Daniel i trappen fullständigt förstörd. Han kan inte gå. Tårarna bara sprutar.
det är nog den värsta scenen jag har sett i spökjakt. Vänta, vi går ner. Vi går in först. Kom. Så. Kom och lägg dig in. Kom. Jag måste avbryta. Jag kan inte vara kvar. Jag förstår. Jag har fortfarande den här tyngden kvar. Det är en tyngd som sitter i min rygg. Som att någon sitter på min rygg. Och då säger jag, det sitter någon på min rygg. Det var någon upp. Jag vet inte vad. Det är så mycket som hänt. Sen drog jag i benen två gånger. En gång där uppe och en gång vid trappan. Man ville hoppas på att man halkade, men det kändes som att jag drog och så fastnade jag. Alltså långt upp i trappan och slog i huvudet och ramlade ner liksom flera. Ja, det var helt sjukt. Det värsta jag varit med om någonsin. Det här är inte ens jag tror jag min. Det här var en helt annan nivå. Vad händer ute? Jag är helt förstörd. Det smäller i köket också. Hur går det med benen? Det är ont. Åk härifrån nu. Du ska inte vara här. Ja, jag kommer inte vara kvar här, men... Vi har vinkeln på bendragen. Va, hur har ni det? Att de har från övervaket. Ja. Men jävlar. Men shit. Alltså, du faller ju handlöst. Och shit, alltså. Kan jag få se ut honom? Du hinner inte ens ta emot. Men i trappen halkade du bara, eller blev det något fan? Nej, jag vet inte. Det kände, jag tappade greppet i trappen också. Jag vet inte. Alltså, jag var så chockad. För alltså, jag flaggade in i Nisse. Åk härifrån, gubben. Tack för att jag fick komma hit. Följ inte med mig hem. Stanna kvar här. Jag är helt förstörd, alltså. Jag vet inte. Alltså, det här måste vara det sjukaste jag varit med om någonsin. Jag kommer säkert ha blåmärken överallt imorgon. Jag har inte brutit benet i alla fall. Jag kan gå, men jag haltar. Jag tar det lugnt. Ja. Ja, vila på dig. Då snackar vi sen imorgon bitti. Alltså, om jag blev så här påverkad så blir jag faktiskt orolig över resten av teamet. Jag tycker att de ska dra hem nu. Men folk är ju envisa liksom, för att alla vill ju ha svar. Alla får ju ta ett eget beslut för sig själv. Nu är en i teamet skadad och då kan man fundera lite på varför ska vi stanna kvar? Är inte läge att avbryta? Men för mig, den enda drivkraften just nu som håller mig här i huset är att ta reda på vad fan det var som skrämde upp Daniel så här illa och gjorde det här mot honom. Jag ville ju fortsätta, det kanske är idiotiskt, men fan, när det hände saker, alltså, då, ni vet, jag har svårt att sluta. Självklart, alltså, nu är vi här. Och samtidigt tänker jag så här... Vad gjorde det här mot Daniel? Tänk om vi kan liksom imorgon berätta för honom att där vi kom fram till och han kan liksom bli trygg. För nu vet ju inte han alls vad han hade att göra med. Och jag vill ju upp till vinden. Jag har bara varit där på dagtid. Ja, jag hänger med upp igen då. Någon mer? Jag kan följa med er. Jag är ju sugen på källaren. Alltså där har vi ju inte varit alls. Nej, just det, källaren. Mm. Men har du sett det i rummet där inne? Nej. Du vet att det står en kamera som saknar kablar helt och hållet. De är borta. Två kameror. Är de som riktigt sur är ni så där? Två kameror. Nej. Nej, den där bakom riktigt sur. Men jag var där inne och kollade för vi hörde massa grejer när ni var där uppe. Måste bara se det. Det är helt sjukt. Va? Men var är själva sladden? Jag vet inte. Ska vi gå in här och kolla? Om det ligger en hög här inne. Man är ju uppmärksam, alltså. Jag vill inte att det ska ramla ner någonting i huvudet. Ser du någonstans där? Till den här bara. Nej, vänta. Här. Och där. Här är sladden. Vad är det som händer? Ja, det är jätteskumt. Wow! Vad händer? Vem drar i sladden utifrån? Är det någon som drar i den nu? Uppifrån! Skojar du eller? Gjorde du det? Hörde ni inte? Jag hörde ljud, men det var någon som drog. Ja! Ni kan kolla utanför om ni rann i trappen. Min gåshud just nu. Kom, Dagge. Någon drog i kabeln uppifrån. Någon drog i kabeln. Oh! Såg du? Ja, såg. Vad är det? Kabeln åkte ner. Det var någon som sköt ner kabeln nu. Är någon där, Nicke? Nej. Ingen där? Nej.
Okej, det här... Det här kan jag säga med handen på hjärtat. Det här är det sjukaste jag upplevt i spökjakt någonsin. Nu är jag... Okej, jag är bevisad. Nu ger jag mig. Är det ingen där uppe så är jag bevisad. För att jag höll i kabeln. Du vet, man känner när det blir ett motstånd. Någon drog i kabeln uppifrån när jag står och håller i den. Vad är det som hände? Någon drog i kabeln uppifrån. Det är ingen där uppe. Jag står och håller... Dogge såg det. Det är ingen där uppe. Alltså det är sjukt. Och det, kolla här då. Kolla PSD nu håller på. Alla pinnar lyser på den. Statiskt fält. Alltså det där har vi aldrig någonsin sett. Helt sjukt. Alla lyser. Instrumenten beter sig nu. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Jag vet verkligen inte vart jag ska ta vägen. För att det är ingen där uppe. Men jag kan inte lura mig själv. Man litar ju mest på sig själv. Och egentligen den enda man litar på. Och jag vet... Att någon drog i kabeln när jag höll i den. Det där lägger jag mig platt för. Var ingen där uppe och alla kan svära på det. Men alla var ju ja, men här. Då finns det någonting. Ska vi placera ut lite instrument? Ja. Färdigt så. Tänkte, den här lilla nallen sätter jag tycker på den här hästen. Mhm. Okej. Okay. Är det barn som är här nere nu så tar vi den där en gång till. Kom fram under den nallen. Tack. Är det ni som är de försvunna barnen? Tack. Okej. Vi är glada att ni vill prata med oss. För vi är här och försöker förstå. Vi har rest långt för att träffa er. Niklas har ju tagit med den här fina nallen här. Ja. Ja, men alltså. Jesus. Titta, ni har jättemycket att leka med här. Vi får röra i allting. Bra, tack. Finns det något sätt vi kan hjälpa er? Ser ni ljuset? Ni vet att ni får gå in i ljuset när ni vill. Ni är inte knutna till den här platsen. De ni älskar, de finns där. Kanske mormor eller farmor. Det känns som att det finns en rädsla i rummet nu. Liv. Lämna. Ni vill att vi ska gå ut härifrån och inte störa er alltså? Eller vill ni gröt? Okej. Okay. Det kom in en kyla i rummet här nu. Så jag tror att vi har... Herren i huset här lite grann nu. Du som går i på Daniel, du som har kastat vasen. Om du är här, ge oss ett tecken. Det här är så jävla starkt. Alltså, kraften som påverkar det här nu är extrem. Yes, då går vi upp till vindarna. Ja. Okej. Okay. Vi är tillbaka här där Daniel blev dragen i benen. Känner du dig konstig? Ja. Känner mig jättekonstig. Jag är så här flinig. Ska vi köra in? Vi går in här för att se. Ska vi sätta igång den där? Precis. Okej, då är vi tillbaka här. Vi står där Daniel är dragen i benen. Och det här? Exakt, här var det. Har vi någon med oss här? Är barna här? Det blir kallare. Ja. Kan vi röra någon av oss här? Det är ont i axlarna. Det känns jättemycket i axlarna. Jag vet inte om du sa namn, inte. Ja, det är ju ganska nära mitt namn. Det är så nära det går enligt den ordbanken. Ja. Så den kan ha sagt mitt namn nu. Mm. What do you want from me? You wrote my name on the ovulus. Most scare... Scare? Scarifice. Vad fan vet du det? Offra. Offra. Sacrifice? Ja.
Så vi frågar alltså, den skriver mitt namn så nära det bara går, alltså J-O-K-E. Och när vi frågar vad den vill med mig så skriver den sacrifice, alltså offra på avlösen. Ja. Jag får lite gåshud. Hur känner du dig? Alltså känns det i axlarna? Ja, det spänner som fan alltså. Varför vill du offra mig? Rör dig på mig. Attack. Nej, nu går jag ut. Men skämtar du? Attack. Attack. Nej. Ja, men ingen dag blir all igen. Attack. Varför jätteförsiktig i tappen? Ja, nu. Attackera pappan, tar. Jocke, attackera pappan. Den nämnde pappan förut när vi var på också. Med tanke på vad som har hänt Daniel, det blir så jävla riktat. Ja, det är verkligen så. Alltså, vad är slumpen att den liksom ska svara? Vad vill du göra med attackera, offra? Alltså, det är inga trevliga ord nu, hörni. Hunt, rope. Vad var det? Ge ut inget namn. Jag känner inte barnen här längre, utan det är som att när den här mannen kommer ner, den här entiteten, den här kraften, maskulina energin, då tränger den bort allt annat. Du gör så här, då försöker jag genom spiritbox och se om vi kan få höra vad det är för röst. Ska vi fimpa den på nallen eller? Ja, vi stänger ner allt det. Hur ser det ut där ute då? Vi tar en kik. Wow! Vad var det? Det stod ju en flaska bredvid hästen. Ja. Det var ett pling. Jag trodde först att det var den här. Det var ett pling-ljud av någonting. Make that sound again. Something else. Alltså, var det... Det var ett pling. Eller, alltså... Jag trodde det var den flaskan. Ja, men vad... För mig lät det som en tangent. Fast den väldigt ljus. Kling! Den var det! Exakt den! Vad är klockan där? Det var ju precis det ljudet. Ja. Ja, vi ska gå vidare. Ja, vi måste utforska mer. Ja. Var det du som plingade klockan? Lys grönt. Fick du grönt? Jag bara, var det du som plingade klockan? Och så hann jag bara säga lys och så lös den grönt. Ja, då får du är ju den. Okej, hej då. Spontant skulle jag säga så att källaren känns, trots det vi precis har bevittnat, som en ganska fridsam plats. Alltså man kan tänka sig att det vore asläskigt här för att det ser ut som hej, kom och hjälp mig. Men jag dras uppåt i huset. Och jag hoppas att barnen får gå in i ljuset. Ja. Men vill du stråla uppåt då? Jag tänker att vi gör det för att alltså, det som hänt Daniel, de här kraftdemonstrationerna med kablarna, allt det där. Det vi gör då. Vem har vi här? Säg ditt namn en gång. Jag hör GMF-värden överallt här. Kan det? Jag vet inte vad det beror på. Vad är det? Det där är som ett morran här. Va? Ja, det är ju typiskt demoniskt. Curse. Visa det en gång nu. Alltså, det är som att det är konstant runt mig. Ja. Jag har ju inte gjort någonting. Jag är ju oskyldig för en gångs skull. Ja, jag har ju inte gjort någonting. Det kanske vill visa dig något där som att du typ den enda som inte tror på det. Will you make a sound again on the roof? Oj, oh, jävlar! Lugn, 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 lugn! Chilla nu, chilla nu, chilla nu. Lugn. Det var en smäll. Det var en jävla smäll. Precis när han frågade om det. Det blir jobbigt för mig som har levt skeptiskt. Det här nu är en process för mig att ta in det som hände precis. Ja. Smällen på vinden är nog första gången jag känner rädsla. Den där smällen var något av det värsta jag hört. Lugn, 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 lugn! Och mitt huvud la ihop snabbt att det är omöjligt att den här smällen kan ha kommit till naturligt. Det finns ingen chans, det är omöjligt. Hörrni? Ja? Vi går där inne. Var? Där inne? Ja, på vinden. Den skrev joke, alltså så nära Jocke det bara går att bli. Och så frågar jag, what do you want with me? Sacrifice kommer det upp då, offra. Och då behövde jag gå ut och ta lite luft. Sen när vi går in igen, då sa jag, prove yourself, make a sound. Och det är som att någon alltså med en slägga slår på taket.
Jag kan inte säga att jag tror på det paranormala just nu, men jag kan säga så här. Det har hänt way för mycket i det här huset. Saker helt oberoende av varann. Olika människor. För att jag ens någonsin förmodligen ska hitta ett logiskt samband och en förklaring till allting. Vad ska vi göra? Åka hem. Vill du inte vara kvar? Jag tycker ingen ska vara kvar. Alltså ja, det har hänt så mycket grejer. Det känns som att man inte ens kommer ihåg hälften av vad som har hänt. Daniel har liksom skadat sig jättemycket. Vi vet knappt hur han mår. Alltså det känns liksom inte säkert att gå och lägga sig och sluta ögonen här. Alltså med tanke på att det har varit så många saker som faktiskt har flyttat på sig och liksom alltså sådana stora saker som har hänt, så känner inte jag heller att det säger. Ni skulle inte kunna sova, tror jag. Det händer ju saker i sådana intervaller i huset och som är sån kraft så att vi skulle ändå vara vakna. Jag tror det också. Så att vi har ju gjort en utredning här. Vi har tagit det så långt vi kan. Och vi har ju haft liksom teammedlemmar som insats. Titta på Daniel. Jag har gjort det bästa jag förmår den här natten. Att hålla ett öga på teamet och försöka söka svar i mörkret. Och det klokaste vi kan göra just nu är att packa ihop vårt pick och pack. Lämna den här platsen och aldrig mer återvända. Vad tror ni att vi har haft att göra med då? Jag tänker allt tyder ändå på någon form av poltergeist. Jag tänker på så mycket saker som har kastats, flyttat på sig. En väldigt stark energi. Ska jag försöka summera ihop det här? Med ett ord, det går inte. Alltså det har hänt så mycket. Det enda jag kan säga är att om man slår ihop alla utredningar jag gjort i hela mitt liv, alla säsonger av spökjakt vi har spelat in och sett ihop det till det här avsnittet, ja, då får man poltergeisthuset här i Polen. Jag kan ärligt med handen vet att säga att jag är inte helt säker på vad vi har stött på här i mörkret i Polen. Men det är det mest kraftfulla. Symbolen sa ju Lord of Chaos. Ja, de har fucked up oavsett alltså. Jag tänker, vi behövde inte ens göra något pentagram. Vi behövde ens göra någon sån provokation överhuvudtaget. Det bara satt igång av sig själv. Nej, jag har inte ens behövt kasta en enda stol. Nej. Bara det säger man normalt. Det är tyst om graven här. Mm. Men vi börjar väl packa ihop. Mm. Vad säger ni? Ja. Tycker jag. Ja, vi gör det. Vi stannar inte kvar här. Nej. Vi åker härifrån. Var uppmärksamma på vägen ut, för vi har inte lämnat den. Nej. Följ inte med oss hem. Stanna där du är. Vi respekterar dig. Du respekterar oss. Stay where you are. Tack så mycket. Jag hade inte sovit här om jag ens hade fått 100 miljoner. Och det svär jag på. Alltså 100 miljoner kronor är inte värt den mentala skadan jag skulle få om jag stannade här ikväll. Jag kommer aldrig glömma den här natten i det här huset, för att det här har satt sina spår. För det börjar väldigt tidigt att få uppleva de saker som jag inte har sett på 30 år, att någonting faller framför ens ögon. Helt magiskt att se. Och allt annat, alltså det går inte att smälta. Det är för mycket och för otroligt att nästan tro på det. Men är det sant? Vi har varit med om så sjuka saker idag att det känns för bra för att vara sant. Saker har kastats, det har varit steg, vi har hört någon gå, vi har hört dunstar, hela huset har skakat, radio, folk har blivit knuffade, tagna på. Alltså vi kommer aldrig toppa det här. På ett sätt skulle jag vilja råda alla skeptiker där hemma som betvivlar andevärldens existens att åka hit. Och samtidigt vill jag avråda varenda människa i världen att sätta sin fot i det huset. Och om man gör det, då gör man det med kanske livet som insats. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då! Thank you.